Sommaren och beachsäsongen närmar sig med stormsteg. Idag har vi testat två appar på tre olika grenar för att veta vilken app som är bäst för dig för att komma in i riktigt bra form. Mitt namn är Michael och du tittar på App TV. Idag ska vi testa två appar från två giganter. Vi ska testa Nike Plus och vi ska testa Adidas Mi Coach. Och först ut är Adidas Mi Coach. Vi har testat Adidas My Coach med den tillhörande dosan Speedcell. Innan vi går in på själva Speedcellen ska vi ta en snabb titt på apparna. Adidas har en liten armada av appar där My Coach-appen är en app i stil med Runkeeper eller Nike Plus och de andra apparna är specifika appar för fotboll, löpning, basket och tennis. Allt som allt har Adidas 5 stycken appar. Fotboll, tennis och basketappen har inbyggda spel som ska hjälpa dig med motivationen. Där erbjuder Adidas också Game Center-integrering och en handfull achievements och runt 10 utmaningar där man till exempel ska springa 100 meter så fort man kan. Game Center är också den närmaste Adidas kommer ett slags community i apparna och förutom det så kan du inte lägga till vänner eller göra något socialt alls mer än att dela på Facebook och Twitter. Data synkas inte mellan devicen eller tvärs över apparna. Har du laddat in en träning på din iPhone kan du inte se den på din iPad. Åtminstone inte i någon av de sportspecifika apparna. Träna kan du göra med bara appen MyCoach. Kombinera MyCoach-appen med en Speedcell eller använd bara Speedcell. Det är också detta som är Adidas styrka då det är fullt möjligt att spela fotboll, tennis, basket eller andra sporter utan att behöva oroa sig för att förstöra sin iPhone. Dosan som har utbytbart batteri läggs i eller krokas fast på din sko och den startar sig själv automatiskt när du börjar gå. Datan i dosan synkas sedan till din iPhone med hjälp av en adapter. Adidas My Coach är en dyr liten plupp. Appen lämnar väldigt mycket att önska och man har betydligt högre krav på Adidas än vad de faktiskt har levererat. Men å andra sidan så är det ju också den enda produkten, den enda tjänsten som just nu kan användas när du spelar till exempel fotbollsmatch där du inte kan ha din iPhone på dig. Jag tycker dock inte att den tjänsten är tillräckligt bra för att det ska höja betyget avsevärt och Adidas får därför av mig en sorglig 1 av 5 möjliga. Nike Plus känns som appen där designern har fått alldeles för mycket makt i utvecklingen av appen. Även om allting fungerar i princip som man förväntar sig så känns det som att det finns några av funktionerna som hade kunnat vara lite simplare och mindre krusiduller. Trots detta så finns det en massa fina funktioner i Nike Plus. När du väl ska ut och springa kan du ställa in om du ska springa på en viss tid, en viss längd eller bara ut och springa så mycket du orkar. Även om just GPS-funktionen inte fungerar så kan du också ställa in att du springer inomhus på löparband om det är så du gillar. Efter springturen kan du dela till både Facebook och Twitter, men även den lite mindre kända sociala nätverket Path. Du kan jämföra dina löpturer med vänner på Facebook, löpturer som du i efterhand kan se snyggt i en lång lista, där du bland annat kan se hur långt du sprungit och hur värdet var just den dagen. Vi har alltså testat Nike Plus på löpning, cykling och faktiskt när man haft på när jag spelar lite fotboll också. Det är egentligen en ganska bra app, jag gillar den. Den har bland annat en sån här funktion som heter Power Songs, vilket innebär då att när den märker av att du kanske inte riktigt behöver lite skjuts i ditt löpande så spelar en av dina favoritlåtar. Tyvärr måste du ha på iPoden så att om Spotify och Nike hade kunnat ha lite kärleksbarn så hade det varit jättebra. För jag har i alla fall inga låtar på min iPod. Det som är dåligt med Nike Plus är tyvärr att det inte finns någon kategoriseringsmöjlighet. Så att om du till exempel löper mycket och cyklar mycket och vill separera de två så måste du ha två olika appar. För den här kan inte göra det inne i den här appen. Och det är faktiskt väldigt, väldigt synd. Det man inte ska glömma är att Nike Plus faktiskt är en helt gratis app. Och därför ger denna 4 utav 5 möjliga.